Tjenare vänner och välkomna till ett helt nytt avsnitt på kanalen. Idag är det Rayman som gäller igen. Ni kommer ihåg förra gången vann vi den här figuren Barbara i den här Den vilda flykten. Nu klarade vi lite olika banor här, som Förtrollade skogen, Spökslottet och En gång för länge sedan. Idag ska vi helt enkelt fortsätta. Och idag gäller det Repbanan. Och idag kör vi då med den här nya figuren, Barbara som hon heter. Jag tror det är mycket rep i den här, jag tror det. Här kommer väl lilla figuren hjälpa oss. Ja. Hehehe. Nej, jag vet inte hur det låter. Hoppas den låter så i alla fall. Det var bra, nu fick jag den i alla fall. Jaha, du. Pah. Det såg jag inte. Jag får nästan göra så här och börja om här. Så. Jag är lite sjuk också, det kanske hörs. Nej, jag får skita i den. Den där missade jag helt och hållet. Men det känns som att jag har missat någon mer, för det där känns som första liksom. Är det ingenting här? Nej, det var det inte. Extra liv. Ja, det där var korkat. Riktigt korkat. Jag måste göra så här. Det där var riktigt korkat gjort av mig. Så. Nu blev det bättre i alla fall. Hoppas det kan bli bättre nu. Hoppas detta blir bättre nu. Hoppas. Han dog i alla fall. Han dog också. Det kanske kan bli bättre här, jag vet inte. Nu ser vi här på. Här ska jag upp. Det förstod man väl nästan. Easy. Och här är något. Då får jag rätta då. En till sån. Det där var inte snällt, men ja.
Vad ska vi ha här inifrån då? Jaha, det är också sån här rep. Jag är redan 412 poäng så. Hur går detta då? Nej. Älsicke. Tyckte det såg ut som det var något där. Och här var den andra. Var inte långt ifrån varann faktiskt. Jaha, det är sån här. Det där var ju easy. Räddade vi kungen. Det är bara fortsätta här. Han ska i alla fall slå sönder. Vi saknar två. Okej. Så där. Kunde man inte göra, nej. Är det något? Okej. Där såg jag inte. Här är en till. Vi saknar ändå. Vi kommer nog lyckas. Det gör vi. GG, GGG. Där fick vi till bra. Vi fick väl fullt också. Guldpokalen va? Ja då, det fick vi. Det var ju nice. Väldigt bra. Nu öppnar vi väl någon ny tror jag. Ja, det gjorde vi. Grattis, du har låst upp en världsomsegling bland lummarnas lummarna världen. Tensierna väntar på din hjälp där. Kolla in den. Vi gör väl det. Nej, vi hoppar in här igen. Dit ska vi fortsätta längre fram sen. Den är klar, den är klar. Nu går vi på kvicksand. Den här känns svår ut. Åh nej, det är såna här banor.
Hur ska den här gå till? Det undrar jag fan. Jag fattar inte den här alltså. Nu gick det ju. Det var ju bra. Tack du. Jaha, du är någon. Nej, fan. Den här var svår. Tycker jag. Den här kör jag om. Oj. Här har vi andra stället. Nu har jag en katt som jamar här utanför. Helvete. Nu hör jag en katt som jamar. Hon får komma in här sen. Nu ska vi se här. Kan vi ta denna? Thank you.
Oh, den här är okej då. Ett försök till och jag tror jag kan klara den här faktiskt. Jag tror fan att jag kan klara den här alltså. Jag tror fan. Jag tror fan att vi kan klara den här. Där fick vi den. Där fick vi den. Där fick vi den. Äntligen. Nu får jag väl den sista. Ja då. GG. Riktigt GG. 25. Det är bra gjort ändå. Vi fick alla figurerna vi behövde. Du har mottagit meddelande i din väska. Öppna meddelandet för att läsa dem och innehållet du har låst upp. Pröva nu. Ny hjälte befriades. Tensurei. Nej. Den här öppnar jag om jag vinner den här matchen. Eller den här banan. Tackar. Ingenting där uppe, nej. Oho, det där var inte långt ifrån. Och det där var ju bra att vi kom. Åkte ner där, jag trodde inte ens att den fanns där. Det där var jävligt bra ändå. Tackar. Nej, det är tvärtom. Upp här först. Ska vi se om vi kan få den här. Oh, det är en sån här bana. De här banorna gillar jag. De är inte svåra heller. Om man lärt sig då. Så. Rakt ner. Och så. Easy. Easy, easy lemon squeeze. Riktigt snyggt. Fortsätter vi vidare. Så där skulle jag inte ha gjort.
Men hur ska jag göra där? Jag fattar inte. Så där, nu funkar det. Nu går det som jag vill. Hej då med dig. Tackar. Det där var ju bra. Åh nej, nu är en sån här börjar springa bana. Helvete. Nu jävlar. Okej, okay, nu vet jag hur jag gör. Nu ska den klaras. Bam. En till nu. Bam. Nu jävlar. Största tavlan någonsin. Pah. Vad står inget där? Nej, det är den här banan. Den här banan gillar jag inte. Det är den sista banan vi spelar idag. Den här kommer ta. Uff. Det där var ju bra. Och nu ska vi... Oh shit. Vi säger så här. Hoppas ni tyckte om detta avsnitt. Ni får gärna gilla, prenumerera. Så ses vi nästa gång. Då får ni se hur det fortsätter. I nästa avsnitt helt enkelt. Vi ses då helt enkelt. Eller vi ses i nästa video. Ha det bra och hejdå.